Thank you.
kan hålla er från golvet. Jag har redan fått en fläske. Ni är jättetrevliga. Spänner något som heter 10 guld. Thank you.
Vi ska spela en låt som handlar om en utav Leifs polare. Leif kommer från en liten stad som heter Hallsberg. Leif är uppvuxen i en liten stad som heter Hallsberg. Någon som har varit i Hallsberg någon gång? Man brukar stanna med tåg i Hallsberg. Och så byter man tåg till annan destination just i Hallsberg. Och de här tågen brukar alltid vara försenade och då hinner man gå ända ner till min bokhandel som ligger 150 meter bort. Och det enda som finns i Hallsberg, förutom då Leif som satt och hängde medan vi hittade. Och då åkte vi... Då åkte vi till Hallsberg och hämtade upp honom där. Och då hade jag en polare som heter Max. Och Max ville vi hemskt gärna skriva en liten sång. Så den här låten heter My Friend Max. Yeah.
We'll be right back.
Det är hälften som svettiga som jag är, alltså.
Ja. Du, det som händer då.